Där upp det. Vi har visat en del tävlingar på Eurosport. Förra året visade vi Europamästerskapen från Warszawa i Polen i Kyokushin Karate. Ja, han var inte direkt ömtålig. Masoyama som tar emot slagen är berömd för han och hans mannars uppvisningar. Masoyama ger begreppet självkontroll en ny innebörd. Tamashivari kallas den där tekniken. Lite sparring också. Vi visade Europamästerskapen i Kyokushin Karate från Polen, så man får alltså inte slå mot ansiktet. Men det är full kontakt mot kroppen. Omvänd Mawashigiri kallas den där sparken. Maigiren man sparkar rakt fram. Mawashigiri från sidan. Omvänd Mawashigiri det där alltså.